detta enkla experiment handlar om ljud. Och ljud är ju förtätningar och förtunningar av luften. Och vi ska titta på hur luftens rörelse kan sätta saltkorn i rörelse. Vi kommer också att titta på hur ett membran svänger vid olika frekvenser. Till detta så behöver vi en papprulle, en diskhandske, ett gummiband, lite häftmassa, salt givetvis. Vi har använt oss av ett par relativt enkla högtalare, men de funkar rätt bra. Vi behöver en dator och tillgång till nätet. Börja med att ta din diskhandske. Trä den över papprullen. Och spänn lite. Och sätt fast med gummiband. Sen sätter vi häftmassa i nederkant på rullen. Detta är enbart för att vi ska få på den på våra högtalare. Kopplar in högtalarna. Öppnar en internet-tongenerator. Och så sätter jag på min anordning ovanpå högtalaren. Försöker hålla den så plant som möjligt. Sätter igång tongeneratorn. Och sen så strör jag lite salt över här. Och så tittar jag på vad som händer.